Hej och välkommen till Folkkyrkans videoblogg. Vi håller på att tala om tungans makt och vad tungan kan ställa till med, som både välsigna och förbanna. Och vi är ju nu alltså i tredje kapitlet i Jakobsbrevet, vers 14. Det här är en nyckelvers som jag vill att du ska ta med dig. Det står så här: om ni har bitter avund och stridslystnad i ert hjärta, så ska ni inte förhäva er och ljuga emot sanningen. Sådan vishet kommer inte från ovan, utan den är jord, eller världslig som man säger egentligen, oandlig och demonisk. Lyssna nu. För då kommer konklusionen här i vers 16. Ty där det finns avund och stridslystnad, det råder också oordning och allt möjligt ont. Det han säger här är att om vi träter, om vi fightas, om vi alltså talar illa, alltså bara vanliga gräl, öppnar upp för de onda makterna. Och det vill vi väl inte. Därför måste vi lära oss att tygla vår tunga, precis som vi har talat om här tidigare. För att bli en fullkomlig man eller kvinna, alltså bli mer lika Jesus, så måste vi också kunna tygla vår tunga. För att annars öppnar vi upp för dumheter. Tyvärr ser jag detta ske bland människor. Alltså människor som älskar Jesus, men jag ser också frukten av att de inte kan hålla sams. Och det är ingen bra frukt. Utan den frukten som Gud vill ge oss, den helige andes frukt, den kommer fram när vi tillsammans kan säga saker som bygger upp, inte som river ner. Visst kan man behöva tillrättavisa, men all tillrättavisning måste ske i kärlek och i den form så att den bygger upp, inte river ner. Så tänk på det. Och känner du att du kämpar med det här, med att du kanske lätt blir arg och så vidare, be att den helige ande ska förändra dig inifrån. För det är det handlar om. Det handlar återigen om den helige ande. Amen.